som en filosofi. Försöker ändra min stil, på något sätt bromsa mitt driv. Jag hustlar cash och jag gör det med stil, men jobbar med mig själv, försöker ändra mitt liv. Jag måste bort härifrån, det är inte sunt. Samma gamla snack, samtal sen den går runt. Ibland jag tänker tillbaks på min barndom, trädde sig. Fick en moral som jag tror kan ha räddat mig. Solidaritet är det enda jag vet. Både tänker och ser på det sättet att mer. Miljön den blir hårdare, terrängen blir svårare. Vi jagar efter droger, exakt det var stålade. Förblindade, förtrollade, kokade och skollade. Vi bygger upp ett samhälle där en stor del blir nollade. Klassskillnader med barnfattigdom för nästa generation. Det är ingen bra situation. Konceptet har fått fel bild av världen.